Hej och välkommen till Stjärnförsöket. Jag heter Urban Eriksson, är forskare i astronomi. Jag är alltså en rymdforskare kan man säga. Och jag behöver din hjälp att räkna stjärnorna på himlen. Vilken galen forskare. Räkna stjärnorna på himlen. Det måste finnas miljarders, miljarders stjärnor på himlen, tänker ni. Det är inte så tokigt som det låter. För det är faktiskt viktigt att räkna antalet stjärnor på himlen. Min forskning handlar om hur människor uppfattar och förstår universum. Och där är vår stjärnhimmel en mycket viktig del. Därför är det viktigt att man faktiskt kan se stjärnhimlen. Och det är just det detta projektet handlar om. Svårigheterna att faktiskt se stjärnhimlen där du bor. Det är för många idag svårt att se stjärnorna på himlen på grund av allt det ljus som vi människor har skapat runt omkring oss. Vi människor lyser upp världen runt omkring oss på olika sätt. Till exempel med gatlampor, skyltar och bilar. Det är bra eftersom då kan vi faktiskt se vad som händer runt omkring oss när solen har gått ner. Annars hade det till exempel varit livsfarligt att köra bil på kvällen när det har blivit mörkt. Men ljuset är inte bara bra. Det är även många djur som påverkas när vi lyser upp nattmörkret. Till exempel har ni säkert sett hur nattfjärilar flyger runt gatlyktor. I vanliga fall försöker de navigera efter månens ljus. Men när de kommer till en gatlykta så blir de förvirrade och surrar runt den istället. Det händer också att fladdermöss inte vågar se ut på kvällen för att det faktiskt är för ljust. Även vi människor påverkas av allt detta elektriska ljus. Det stör vår sömn och kan faktiskt göra oss sjuka på olika sätt. Att vi strör ljus runt omkring oss på detta sätt kallas med ett finare ord för ljusförorening. Man kan alltså säga att vi smutsar ner nattmörkret med ljus. Ju mer ljus vi har runt omkring oss, desto svårare är det också att se stjärnhimlen. Detta är ett stort problem för oss astronomer. För om vi inte kan se stjärnorna så blir det svårare att forska om rymden. I stjärnförsöket ska vi försöka ta reda på hur ljusförorenat Sverige är. Detta gör vi genom att räkna antal stjärnor på himlen som man kan se. Ju färre stjärnor man kan se, desto mer ljusförorenat är det. På så vis får vi veta mer om ljusföroreningar på olika platser i Sverige. När vi vet mer om ljusföroreningar kan vi se till att detta inte blir ett problem för människor och djur. Vi kan bygga våra vägar och städer så att det inte stör djur och natur. Det skulle förstås ta alldeles för lång tid att räkna alla stjärnor på himlen. Därför har vi hittat på en smart metod som vi ska använda i stjärnförsöket. Men mer om det i nästa avsnitt. Hej så länge!